Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom användarderivatans definition. Så i det här avsnittet så kommer vi att prata mer om limes. Så om du har inte gjort limes, avsnittet limes, det är bra om du ska göra det. Därför det avsnittet limes så gick jag igenom om tangentlinje. Okay, till exempel, vi börjar med sekant då. Till exempel, jag har den här, den punkten, och vi kallar den till exempel att jag har den här är ju, till exempel vi kallar den här för 1 då, och sen den här blir 1 plus h, säger vi. Det vet vi inte än, men mer än 1 i alla fall. Och sen ser vi den här är också f av 1. Och det här är ju f av 1 plus h. Så om vi tittar på den här linjen då, om vi gör en linje så där, och sen får vi en triangel som vi brukar göra. Och skillnaden mellan dessa, eller förändringen på x, ska vara h. Och förändringen här är ju, ska vara f av 1 plus h, subtraherar med f av 1. Den. Så om vi skulle leta efter k-värde på den, alltså förändring i y, förändring i x, så får vi att vi har f av 1 plus h, subtraherar med f av 1. Genom h, alltså skillnaden mellan dessa två. Det här är ju om vi har två punkter. Vad händer om vi har bara en punkt? Vi har bara den här punkten som vi ska gå igenom. Okej, det betyder att om vi har samma som vi har gjort innan. Det här är 1 plus h och det här är ju h, och det här är ju f av 1 och sen det är ju f av 1 plus h. Men vi skulle ju gå närmare där så att det blir h1 eller ju närmare den här punkten går så nära, nej det är ju 1 menade jag, så nära så att det blir h så blir så liten som möjligt, det blir 0. Vad blir det? Förändring i y och förändring i x på den. Så kallar vi för den för, vad kallar vi den där nu? F' istället. Okay? F' istället av a då. Därför vi vet inte vad är det där. Okay, vi kallar den för här för A. Okay, så vad ska vi göra? Då tar vi en lika med limes istället. Som vi har gjort innan. Så att det blir F av A plus H. Ja, det finns nära. Det är ju A. Och det här är ju A och F av A, den här punkten. Så tar jag med f av a, dividera med h, när h närmar sig 0. Okej. Okay. Så ser du att det är nästan ungefär så som när det var sekant, men här är det, vi pratar om tangenten då här. Och den här är vår derivatans definition som vi kallas. Okej, okay? Nu ska vi använda den. Jag skriver här en gång till. F av a är lika med limes av f av a plus h. Det är väldigt liten, närmar sig 0. Så det är med f av a, dividerar med h, när h
H närmar sig 0. Alltså desto nära så nära A. Jo, vi ska använda den. Så nu har vi F' av A. Förlåt, har jag inte skrivit F'? Jo, jag har skrivit där. F' av A. Så vi ska titta på F' av 2. Så F' av 2 är lika med. Så ska vi F av 2 plus 7. Subtrahera med F av 2 genom H. Så ska vi först titta på F av 2 plus 7. Och vi har den här funktionen, så vi har 3. Multiplicera med 2 addera med H upphöjt till 2. Så har vi 3 multiplicera med 4. Det är kvadreringsregel. 4 addera med 2 gånger 2, 4H, addera med H upphöjt till 2. Så har vi 12 addera med 12H, addera med H upphöjt till 2. Sen vi har F av 2, inte A mer, F av 2, så får vi 3 multiplicerat med 2 upphöjt till 2, som är 12. Så vi kan använda den nu, limmässigt står där, när H närmar sig 0. Jag glömde det. Så kan vi göra det nu. Här har vi den nu då. Så fick vi 12 addera med 12H, addera med H upphöjt till 2, subtraherar med 12 genom H. Och den här är 0 nu. Så har vi F' av 2 är. Du ser att du har H båda. Så har vi H multiplicerat med 12 addera med H genom H. Så H är 0. Så limes. Varför glömmer jag limes hela tiden? H närmar sig 0. Så har vi 12 som är förändring i den. Eller lutning på den här. Derivatan på den. Okej. Ska titta mer. Nu ska vi titta på 3x addera med 5. Och vi ska titta när f av 4. Nu, som du ser nu kanske, du kan se direkt att k på den här är ju 3. Så det är också f' av 4 är 3. Det är den som vi skulle leta efter. Men vi ska titta. F' av a är lika med limes av f av a plus h, subtrahera med f av a, genom h. När h närmar sig 0. Det är det som vi ska titta. Så har vi f av a plus h är 3 multiplicerat med 4 plus h. Då har vi plus 5 då. Så har vi 12 addera med 3h plus 5. Så har vi 3h minus 17. Det är plus 17. Okej. Och så f av a plus h. Eller 4 plus h egentligen den här. Och f av 4. Så har vi 3 multiplicerat med 4 addera med 5. Och det är ju 17. Så om vi tar här nu. F' av 4 är lika med limes av 3h addera med 17. Subtraherar med 17. När dividerar med h. När h närmar sig 0. Så den här är 0. Så har vi limes av 3h genom h. När h närmar sig 0. Så den här är också 1. Så har vi 3. Så f' av 4. Som jag har sagt innan. Är ju 3. Därför att k är samma sak som f' av x. De är samma. Vi pratar om ändringskvot. Nästa. Här. Vi har 6x upphöjt till 2. Vi har haft det här innan. I den här. Var är det? Där. Detsamma. Så vi gör exakt samma som vi har gjort innan. För repetitionens skull.
För vi f av, vi ska leta efter f av a, det f prim av a denna gången. Så f prim av a plus h, det behöver vi. Enligt definitionen så har vi 6 multiplicerat med a plus h upphöjt till 2. Så har vi 6 multiplicerat med a upphöjt till 2. Är därmed 2ah är därmed h upphöjt till 2. Så har vi 6a upphöjt till 2 är därmed 12ah är därmed h upphöjt till 2. Och sen f av a så har vi 6a upphöjt till 2. Så vi tar här med f' av a nu. Så får vi limes av 6a upphöjt till 2 är därmed 12ah är därmed h upphöjt till 2 genom så därmed 6a upphöjt till 2 genom h när h närmar sig 0. Som du ser att den här blir 0, så har vi limes av 12ah är därmed h upphöjt till 2 genom h när h närmar sig 0. Gemensam faktor, limes av 12, h först, h, så har vi 12a, är därmed h, genom h, när h närmar sig 0. Så den här blir 1 och h är 0, så har vi 12a. Vi ska titta sista exempel här nu, exakt samma som vi har gjort innan. Vi tittar på f prim av a här också, men det är en annan funktion, det är en integralsfunktion. Så ska vi titta på f av a plus h först. Det den behöver vi. Så har vi 6 multiplicerat med a plus h upphöjt till 2. Är därmed 3 multiplicerat med a plus h är därmed h. Så har vi 6 multiplicerat med a upphöjt till 2 är därmed 2ah är därmed h upphöjt till 2 är därmed 3a är därmed 3h är därmed 7. Så har vi 6a upphöjt till 2 är därmed 12ah är därmed 6h upphöjt till 2 är därmed 3a är därmed 3h är därmed 7. Där vi klart där. Och sen vi har f av a, så har vi 6a upphöjt till 2, är därmed 3a, är därmed 7. Enligt definitionen så har vi limes av den här då, så har vi 6a upphöjt till 2, är därmed 12ah, är därmed 6h upphöjt till 2, är därmed 3a, är därmed 3h, är därmed 7, subtraherar med hela den här. Så 6a upphöjt till 2 är därmed 3a är därmed 7. Dividerad med h när h närmar sig 0. Vi fortsätter. Det är ganska mycket. Limes av. Om du ser här nu, ser du att den här hela i den här parentesen blir 0. I blir negativ, så den här blir 0. Och den här blir 0. Och den där blir 0. Så den som är kvar har vi 12ah är därmed 6h är därmed 3h genom h när h närmar sig 0. Och så tar vi h 6h upphöjt till 2. Det är det. Så vi tittar på h som är gemensam, så har vi limes av h multiplicerat med i parentes 12a är därmed 6h är därmed 3 genom h när h närmar sig 0. Så ser vi att den här är 1 och den här blir 0, därför att h är närmar sig 0, så har vi bara 12a är därmed 3. Ja, derivatens definition igen är ny, men inte gräns, att räkna gränsvärden, det är inte ny för dig. Men följer bara derivatens definition, alltså det är bara en formel som du ska använda. Och om du är, känner dig redo för att göra uppgifterna, så går du till 110 till 113. Och
Minres håller inte. 2041 till 2046. Och lycka till, och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!